auditorium jag inte hört på. Varmt välkomna till... Det där tar jag om, det är ingen som hör mig. Är ni snälla och är lite tysta? Då kör jag en gång till. Varmt välkomna till detta seminarium som Regionsamverkan Sydsverige håller om digitalisering av regioner. Jag heter Willy Silberstein och ska moderera detta seminarium. Jag börjar med det finstilta som lagen nästan kräver att jag läser. Vi vill upplysa om att vi spelar in, fotograferar och livesänder detta event. Så att bilder, inspelat material och annat publiceras i efterhand i Öresundshusets olika kanaler. Du kan inte bli stämd för att inte ha läst det. Då hälsar jag Carl Johan Sonesson, ordförande för Regionsamverkan och Moderat. Välkommen upp. Ja, en applåd får han. Väldigt kort om det nu till äventyrs är någon som inte vet. Vad är Regionsamverkan Sydsverige? Ja, Regionsamverkan Sydsverige är de sex sydligaste regionerna eller slash landstingen. En sekund. Är ni snälla och är lite tysta där borta så vi hör. Vi är jätteglada. Ja. Ja, det är de sex sydligaste regionerna, ja, som har en särskild styrelse och har bildat en egen ideell förening, kan man säga. Ja. Och då samverkar vi i frågor som vi tycker är regional utvecklingsfrågor och hälso- och sjukvård, där vi har egentligen samma behov att gå framåt i vissa frågor, men som vi är för små för att klara ut på ett bra sätt. Och det så har en större geografi. Det där lär ju vara lite känsligt att en del är rädda att kommunernas självstyre nu hotas. Upp med elefanten. Vad handlar det här om? Ja, men alltså det är inte så konstigt. Vi är 33 kommuner i Region Skåne och vi har ju det regionala utvecklingsansvaret i Skåne. Så, och det har man ju medvetet från staten inte lagt på kommunerna på det sättet. Därför att då hade det ju blivit väldigt fragmenterat. Om det är 33 stycken som ska samordna en gemensam arbetsmarknad. Om man ska ha en infrastrukturplanering som är uppdelad på 33 kommuner. Och samma logik kan man ju säga egentligen gäller då för oss sex tillsammans. För då blir vi ju ytterligare lite fler kommuner som ingår i den. Och på sista raden kan man säga att kommunernas självstyre hotas inte alls av det här. Nej, absolut inte. Nej. Det gör de inte. Utan det är ju väldigt viktigt att vi naturligtvis är kommunernas region. Ja. Så att vi ska göra det tillsammans med kommunerna. Men det är med planeringsansvaret. Någon måste fatta vissa beslut. Ja. Och då får man ju ha olika sätt att arbeta. Och ni är sams och... Ja, i Skåne är vi alltid sams i alla fall. Okay. Det var intressant. Jag tar lite protokollet tror jag man bör tillägga där. Och innan jag tar upp några medpanelister, bara väldigt kort. Varför är vi här? Vad är det nu som är grejen med dagens... Ja, alltså det här med att vi nu har gått ihop och tagit ett gemensamt beslut inom Regionsamverkan Syd. Jag ska också säga att Blekinge är inte med just i detta med bredbandsbeslutet. Men vi andra fem, det är ju därför att vi har en situation idag där stora delar av vår landsbygd inte är försörjd med bredbandsutbyggnad. Och då har vi sagt det att då måste vi åter liksom ta tag i den här frågan. För den är ju väldigt viktig, den här infrastrukturen. Och vad är det ni gör då konkret? Konkret ser vi nu till att ha ett samverkansavtal med IP Only som då tillsammans med oss hjälper till att planera och se till så att vi kan få igång en marknad och en utbyggnad på de här ställena som är idag i vita fläckar. Och i det arbetet då behöver vi ju sen arbeta med de kommunala stadsnäten och andra på marknaden intresserade bredbandsoperatörer. Så att det här är egentligen olika faser. Nu är vi inne i planeringsfasen. Ja, och de vita fläckarna ska bort. Punkt. De vita fläckarna ska bort, ja. Stå kvar och då välkomnar jag tre andra panelister som sitter där ivriga att äntligen få säga någonting. Och det är Marcus Eskdal från Jönköping, Helen Andersson Halland och Karin Helmersson Kalmar. Välkomna, yes, vad bra att ni ger dem en applåd. Och då börjar vi med Helen. Ja. Berätta, hur ser det ut hos er med, är det mycket vita fläckar i Halland?
Det finns vita fläckar i Halland, det gör det fortfarande, men vi ligger väldigt bra till på utbyggnaden, både på landsbygden men också i de mindre tätorterna. Och bara så vi får bilden, Karin, hur vitt är det hos er? Ja, det är lite vitare. Det är vitare? Det är lite vitare. Du säger det och ser väldigt glad ut. Ja, fast jag är glad över att vi nu får till det här samarbetet. Okay. Och att vi kanske drar extra mycket nytta av det. Att vi kommer i ett sammanhang. Hur illa är det? Hur många är det som inte har tillräckligt bra tillgång till digitala möjligheter? Ja, när man pratar om de här siffrorna så brukar alltid någon säga att det där stämmer inte. Nej, men eller så. Men vi vet att vi ligger sämst till bland de här länen. Och jag tror att det egentligen har sin orsak i att Kalmar län var ganska tidiga med ADSL och täckte länet med det. Ja. Så därför har det inte funnits något sug att på det viset från början dra igång arbetet. Hänger vi lite efter. Okej, okay. Marcus, hur ser det ut hos er? Det är väl som kanske i övriga landet, men jag vill nog säga vad betyder det? Är det mycket vitt? Ja, och det är ju speciellt ut mot glesbygden. Ja. Men sen är det också så här att det ser väldigt olika ut i de olika kommunerna. Vi har ju 13 kommuner i Jönköpings län och en del har kommit lite längre och en del är på gång. Och det är där vi ser skillnaden också. Så man kan inte ta länet som helhet, utan kommunerna har kommit väldigt olika när det gäller utbyggnadsfasen. Ja, och Karin, om det är lite mer, eller lite det är mer vitt att se, vad betyder det för människor som bor där? Hur mycket efter i olika aspekter kommer man? Jo, men man saknar ju, alltså som regionalpolitiker så, vad ska man säga, är ju inte mitt syfte, är ju inte att se till att människor kan titta på tv via sitt bredband eller så, utan det är ju samhällstjänsterna som jag är intresserad av att man kan ta del av. Och konkret, berätta. Ja, men då tänker jag som inom sjukvården, där det händer mycket på digitaliseringssidan och där vi också ser att när vi nu går mot en tid där resurserna kanske kommer krympa och det är en större befolkning, vi har en åldrande befolkning i Kalmar län, då blir de digitala tjänsterna allt viktigare. Så förutom att det då kanske underlättar för den enskilda människan, så är det också ett sätt för regionen att klara sig framåt. Ja. Och vi har ju haft en del försök med inom sjukvården då, till exempel med monitorering inom hjärtsvikt och så. Och det gör ju att människor slipper åka till sjukhuset, men det sparar också resurser för vården. Så det är väl ett väldigt konkret exempel. Ja. Och Helene, behöver ni vara med här? Ni har ju varit ganska snabba på bollen. Ja, vi har ju varit tidigt ute med att samarbeta då med IP Only och med de kommunala stadsnäten och så, för att komma fram med en utbyggnad. Ja. Men det är ju egentligen först de senaste året som vi verkligen kommer på banan. Och nu handlar det för oss om att skapa ett robust nät så att vi kan vara säkra på att det fungerar och också att leverera samhällstjänster både från kommunerna och regionen. Och det blir ett samlande ansvar för oss i regionen. Ja. Karl-Johan, hur ser, alltså inga detaljer, men ungefär hur lång tid tror ni att allt det här kommer att ta innan ni kan med stolthet säga nu är vi i mål? Jag skulle tro 5 år. Okej. Okay. Och hur trygga är ni med att tidplanen håller? Det är ju inte lätt det här. Nej, nu höftar jag ju bara. Ja. Du sa ju det snabba svar, sa du. Och det är bra att sätta press på IP Only att de måste då sköta sig. Nej, ja. Men jag håller ju med om det här att det är ju en demokratifråga på ett sätt. För det är en jämställdhetsfråga. Om vi har stad och land och sen har vi delar av vårt geografiska område där vi inte kan monitorera och ha de här digitala tjänsterna, så blir det ju ett problem ur samhällsservice-synpunkt. Så därför är det viktigt att vi skyndar på arbetet. Marcus, vad betyder det för till exempel småföretagare i din region? Uppkoppling bra eller inte? Mm. Ni har säkert hört talas om Gnosjöandan och att vi har en del medelstora och mindre företag i Jönköpings län. Och vi ser ju att många vill också starta upp verksamhet ute i landsbygden. Och då säger man att uppkopplingen är oerhört viktig för att kunna verka, bo och leva, för att kunna ha sin verksamhet där. Inte minst den växande turistnäringen som finns i Småland är oerhört viktig för att man har bra uppkopplingsmöjligheter. Varför då? Nej, men det handlar om bokningar. Ja. Vi lever i en digital värld där man sitter i Tyskland, ute i Europa och tittar på röda stugor i Sverige och vill göra snabba bokningar. Då måste det fungera. Ja. Karin, hos dig, småföretagarna, vad säger de? Jo, men så är det ju. Det är ju lite likt Jönköping då, att vi har många småföretag och att vi är ett besökslän. Och det
är ju många små företag inom besöksbranschen då som är beroende av att det funkar med digitala tjänster. Har de varit förbannade på er att ni inte har varit snabbare? Nej, men jag tror att de kanske inte har gått till regionen med den frustrationen. Utan att det är något som man kanske framför då lokalt. Men visst, jag har hört det har jag gjort. Och nu drar vi också igång ett projekt ihop med vårt grannlän Kronoberg. Där vi kommer jobba extra mycket med att, vad ska man säga, hur kan vi utveckla de digitala tjänsterna inom besöksnäringen. Så det här går ju hand i hand också med andra insatser. Helene, om du jämför idag och om 5 år när förhoppningsvis det här är fixat, vad kommer det göra för skillnad hos er? Alltså det kommer göra skillnad med för företagen att man kan etablera sig i vad som helst. Och det är ju redan de företag som finns på landsbygden idag och finns i städerna att man kan kommunicera. Det kommer att göra skillnad för våra samhällstjänster att man kan kommunicera med de som finns i vården, i vård i hemmet och så. Sen tror jag en viktig grej som vi inte så ofta pratar om är för kulturen. Hur då? Att man i de bygdegårdar och lokaler som finns på landsbygden kan se sändningar från Metropolitan och så om vi har bra fiber. Så att vi har flera delar som gör att vi krymper oss med och gör oss del av hela världen på ett annat sätt. Så att här är många delar som kommer till att ha en stor vinning av detta. Och Karl-Johan, vad ser du om 5 år hos er? Ja, men jag tror att det är som med monitorering, alltså att patienter kan vårdas i hemmet i större utsträckning på ett bra sätt. Och då är det viktigt att vi kan ha säkra linor så att säga och vi kan lita på den teknik som vi anförtror oss till. Och hur trygg, jag menar, det här kan ju handla om liv eller död. Ja, bokstavligen, hur trygg är du med att tekniken blir tillräckligt robust för så viktiga situationer? Nej, men det ska ju fungera. Det tror jag att den kommer att man, jag menar, det är ju idag funkar det ju redan på ett bra sätt i städer och i de delar där som inte är riktigt glesbygd. För problemet är ju idag att det är väldigt ojämlikt att det inte finns överallt och att vi har de här vita fläckarna, och det betyder att vi kan inte rulla ut våra samhällstjänster med riktigt gott samvete när vi vet att bara kanske en 70-80% kan ta del av. Jag tänkte just komma till, vad säger ni? Är det många som säger det där? Tänker inte jag lägga mina pengar på, Karin? Du menar som enskild? Ja. Jo, men så tror jag faktiskt att det fortfarande är, att det finns människor som är de tycker, många, varför behöver jag det där? Ja. Och det gör ju än viktigare, tycker jag, att vi visar på hur viktigt detta är, att vi är beredda att stå för en utbyggnad i hela, som i vårt fall, vårt län. För det kommer också göra att människor då som har kanske varit tveksamma ser att men det här är ju någonting jag måste ansluta mig. För de måste ändå slanta upp en del. Så är det ju. Hur mycket det, ungefär, så vi förstår här? Det ser ju väldigt olika ut. Men alltså, bara ge något exempel. Säger, i min egna kommun så är det knappt 20 000. Ja, och det är ju mycket pengar. Och en del, det är mycket pengar. Samtidigt så kan man ju då kanske se att det också att det finns ett värde i att skulle jag sälja mitt hus så höjer det värdet på huset. Ja. Helene, är det många som är tveksamma hos dig? Ja, tveksamma, men det är, i den första omgången så var det ju många som tackade nej. Det har ju hänt mycket under de åren vi har varit igång. Ja. Så att sen måste vi nu börja leverera också så att de som har varit med från början också känner det var någon nytta med det. Så att vi får inte vänta in de sista utan vi måste igång med leveranserna. Och sen blir det ju en ny fråga när någon får hemtjänst eller behöver bostadsanpassning. Hur gör vi om det inte finns fiber då? Vad gör man då? Nej, men då måste vi fundera på hur ska samhället bekosta det då tillfälligt, eller kan man ha andra tillfälliga lösningar för att kunna leverera? Ni kanske också hör hos dig, Marcus. Jag menar, om nu vården säger du kan vara hemma, vi sparar massa pengar, men nu har inte du bredband. Vad gör man då? Men samhället har ju alltid ett ansvar för medborgarna, speciellt ur ett hälso- och sjukvårdsperspektiv. Men jag tror precis som att det är när mobiltelefonen kom att det fanns en viss skeptisk just till ny teknik och så här. Va? Men det gäller också att visa på nyttorna av det och samhällsvinsterna. Och utifrån det vi vill skapa här i Sydsverige, det är ju för medborgarnas bästa. Va? Det här är ju ett medel för de tjänster som vi ska kunna leverera på ett gott sätt. Ja, Karl-Johan, du? Nej, men jag menar om 5-10 år, redan idag så styrs ju jättemycket via appar, Internet of Things, blir ju mer och mer liksom genomsyra. Nästan om 5-10 år så kommer vårt
liksom dagliga liv var helt annorlunda än vad det var för 5 år sedan eller vad som det är idag. Och hänger vi inte med utbyggnad av bredband så att alla har säker och bra bredbandsuppkoppling, så blir det ju ett tudelat samhälle där det blir skillnad på att bo på men är det land. På tal om tudelning, är det ändå inte så att en del äldre tycker att det där är så krångligt, jag förstår inte på det, tack men nej tack? Va? Jo, men så kan det ju säkert vara, samtidigt som jag har fått bilder från en del samhällen där det faktiskt är de äldre som är beredda att direkt säga ja, men det här investerar jag i, för att man ser att... Du känner väl till loggmormor? Ja, precis. Ja, och man kanske ska chatta med sina barnbarn som är på någon annan sida av världen. Så så att det finns väl en sanning med modifikation. Ja. Samtidigt så tror jag att det finns också ett otroligt sug efter att lära sig mer om de digitala tjänsterna. Och vi har haft ett projekt igång nu i vår i Kalmar län som heter Mer digitalt, där vi har bjudit in plus 65 till träffar med skolungdomar som har lärt ut digitala tjänster. Och man har ju stort sett haft lapp på luckan till de här träffarna. För att, det och lapp på luckan betyder? Mobilonga, 300 personer. Okej. Ja, så att, ja, det är ett sug. Ja. Nu är vi, snart ska vi skicka ner de här till stolarna, men är det några frågor till denna kvartett här ute? Här finns det en fråga, då vill jag gärna... Har vi någon handmick? Den kommer där, för det spelas in. Ja, där fanns så det. Hela Skåne kommer att avnjuta den begåvade fråga som du nu kommer att ställa. Oj, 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 ingen press här. Jag heter Vendela Torstensson och kommer från Örebro, eller utanför Örebro, Lekebergs kommun. Jättespännande med den samverkan. Jag funderar över de områden där man också släcker ner kopparen. Och ofta är de områden väldigt glesbygd, där det också är väldigt dyrt per hushåll. Så ibland kan det vara svårt då, när man får bidrag i de områdena också. Hur tänker ni liksom, i prioritering mellan olika områden? Och så? Är ni med på min fråga? Tack, ja. Vem vill ta den pucken? Och andra alternativ, tänker jag. Ja, tack. Radiolänk. Bra fråga. Tack. I Halland har vi ju vårt samarbete med IP-Only så att just de här områdena, det är där som vi i så fall ska stötta. Vi har ju satt av 100 miljoner till detta, men vi har fortfarande inte lyft en enda krona utav dem, trots att projektet har pågått. För det har gått att göra detta på kommersiella grunder så här långt. Ja. Men just de här vita fläckarna som är extra dyra, då finns de pengarna avsatta. Men också för att bygga robustheten i nätet. Ja. Mm. Ja, Karin? Ja, det ser lite olika ut hur man har jobbat med detta lokalt beroende på vilka som har varit inne. Då, där till exempel stadsnäten är inne, där har man ju då hittat en lösning där man har samma summa beroende på oavsett vart man finns i kommunen. Och det tänker jag att jag vill ändå passa på att förmedla också nu att det har ju funnits en viss irritation när vi drog igång det här avtalet, och det fanns mycket synpunkter utifrån kommunerna i länet. Jag har sällan blivit så påringd som i den här frågan. Men detta har ju också satt igång någonting. För jag upplever att nu vill många nätägare ute i länet säga att det här ska ju vi göra. Ja. Så det händer någonting bara av att vi har fått till det här samarbetet. Vi hinner en kort fråga tyvärr bara. Vi kommer att ha lite fler frågemöjligheter till mannen som nu, om du vänder dig om åt andra hållet, där kommer micken. Yes. Hej, Mats Eriksson heter jag och har jobbat med bildbaserad kultur och utbildning på distans. Ja. IP-Only känner mig väl. Din fråga är? Kravet är, hur får vi använda fibernätet mer än till bara bredband? För det finns ett antal samhällsnyttiga tjänster som kräver att man kommer åt fibern också. Inte bara bredbandet. Okay. Hur säkrar vi det? Ja. Vem? Ja, det var för svår fråga för mig. Så det... Helen. Jag tycker vi bollar över den också till nästa. Ja, vi kan ta, absolut. För att det handlar ju om våra samarbeten. Det säger väl någonting om att vi är så koncentrerade nu på att få till nätet, så att det är där vi liksom har lagt verkligen vårt fokus, men en jätteviktig fråga. Ja. Det var nog en listig fråga. Han ser väldigt nöjd ut, kan jag säga. Jag ser fram emot. Ja. Men då tackar vi. Ni kanske kommer tillbaka, vi vet inte riktigt. Stort tack så här långt. Tack. Tack för det. Och då välkomnar jag nästa gäng. My Bergdahl, näringspolitisk expert på IT-telekomföretagen. Therese Berglund, Hela Sverige ska leva. Och Frida Westerberg, IP-Only. Du har inte fått någon mick. Men du har, eller ja, ni är lika viktiga som alla andra. Okej, om vi börjar med... Jaha, nu får ni mickar. Men Frida är mickad. Frida, hur går utbyggnaden i denna region? Långt. Vänta nu, ska vi se här. Du får nog ändå tåla dig. Yes,
se om den funkar. Ja, nu hoppas jag. Så. Ja, nu där. Hör vi. Hur går det? Jo, men vi har kommit långt, både i Region Sydsverige men också i hela Sverige. Men det återstår mycket. Och hur svårt är det? Men utbyggnad i landsbygd är mer komplicerad och utmanande än i tätort. Men vi hittat lösningar på det och har en annan process för fiberutbyggnaden. Och jag tror att det är samarbete som är nyckeln. Där är just samarbetet med Region Samverkan Sydsverige ett bra exempel där det offentliga och privata jobbar tillsammans. Och ni har ju fått en del däng i debatt och så. Men törs du säga att den här tidplan som ni planerar för denna region, den kommer att hålla? Ja, alltså jag tycker det femårsperspektiv som nämndes precis är en bra horisont. Ja. Nu kommer vi sätta tänderna i och jobba igenom en väldigt noggrann nätplanering. Ja. Det vill säga kartlägga alla vita fläckar och se till att vi lägger pusslet på bästa möjliga sätt. Ja. Och då behövs det ju samverkan. Ja. Sen bjuder vi in alla aktörer till att också se till hur gör vi det här nu faktiskt på bästa sätt. Ja. Therese, du företräder ju hela Sverige ska leva, så man förstår ju lite din utgångspunkt i det här. Hur viktigt är då bredband för att hela Sverige ska leva? Ja, men jag skulle säga det att om någon ställer frågan, ja men skulle det vara bra att vi klipper elnätet så du inte har någon el, så skulle folk bara säga, ja men ja, alltså vi på landsbygden vi behöver inte el, det är lugnt. Vi får ju elda i vedspisen som vi inte får. Jo, vi får göra det nu. Nej, men alltså det är klart att det är så att det här är ju en infrastruktur som är absolut nödvändig. Men är det många som låter så här lite arroganta som du beskriver nu eller hårdrar det extremt? Ja, nej. Jag brukar däremot säga att folk frågar oss, vilken är den viktigaste frågan för landsbygden? Och så jag säger, ja men om ni får lite bredband nu, är ni nöjd då? Alltså det här handlar ju om en grundläggande infrastruktur som är lika viktig. Om man bor i Hammarstad, jag kommer ju från, ni som är från, jag kommer lite längre uppifrån än från Skåne. Kanske. Oj då, du är så välkommen. Det hörs, ja, det hörs. Nej, men alltså det är klart att det är jätteviktigt, för det handlar ju om hur vi då ska kunna utveckla det här landet. Oavsett om du är privatperson eller företag. Kan du ge några konkreta exempel på där det här kan vara skillnad mellan att bo kvar eller att flytta till tätort? Jag tror framförallt det handlar om företagande då. Alltså okay. Om du inte kan driva ditt företag längre så blir det ju väldigt svårt att försörja dig. Och då kanske du väljer att bo i en stad. Så för min del så handlar det ju om att jag måste kunna göra mitt arbete var som helst ifrån Sverige. Och då måste jag vara uppkopplad. Och jag menar, herregud, ni som har barn. Alltså shit. Alltså, jag tror inte att de skulle vara så roliga om ni vet det bara. Ja, men mamma, det finns ingen wifi här. Bara, nej, nu får du klara dig. Det går ju inte. I dagens samhälle så måste du vara uppkopplad på ett eller annat sätt. Ja. Och om du skulle beskriva, hur stor är idag klyftan mellan de som har bredband och de som inte har det? Nej, men idag så är det så att jag är jätteorolig, för det finns en diskussion nu om att ja, men vi är nästan klara. 87% har vi byggt ut, så att nu ska vi prata digitalisering. Och det måste vi också göra. Vad ska vi använda det här nätet till? Men det är bara 41% idag på glesbygd, landsbygd som har uppkoppling på snabbt. Mindre än hälften. Det är mindre än hälften. Ja. Och som du säger, det är ju där kanske utmaningen ligger också. Så att vi får absolut inte nu slå oss till ro och säga att vi är klara. Och när man dessutom nu pratar om 5G som en lösning. Ja, var ska man bygga det? Ja, tydligen i de kommersiella områdena. Ja, det är tydligen inte glesbygd, landsbygd, vad jag vet så. Så att det är jätteviktigt att vi fortsätter driva den här frågan om att bygga ut infrastrukturen i hela landet. Men litar du då på till exempel den här satsningen som vi pratar om idag, att man verkligen kommer att se till att de mest perifera hushållen och företagen också får ta del av denna möjlighet? Ja, alltså har man jobbat med landsbygdsfrågor i 20 år som jag har gjort, så är man lite så här skeptisk, ska jag säga. Varför faktiskt. Då? Därför att vi blir som överkörda gång på gång i fråga efter fråga. Och ta något konkret exempel här. Hur kan det se ut då när ni blir överkörda? Nej, men det är ju så här. Här går man ut och ja, men det är klart att vi ska bygga ut i hela landet. Man lägger bredbandsmål som är i hela landet. Och sen så, ja, men vi är nästan klara nu så att nu behöver vi nog inte. Alltså det blir lätt hänt att man ändå inte, de är inte så många. Det spelar inte så stor roll. Men det gör ju det. Ja. Och det är det som ökar klyftan mellan stad och land idag i många, många frågor. Ja. Inte bara den här.
Det där får du ta och bara lugna. Vi ska ha bra stämning här på scenen. Ja. Men jag tror en kort kommentar är precis det. Det är det mest utmanande som återstår. Men det är också där de största vinsterna finns. Så att jag tror det finns verkligen en stark vilja att nå hela vägen fram. Och det är precis det som det här samarbetet syftar till. Så att jag tror jag är optimist. Jag tänker vi om 5 år så är vi här igen på den här scenen. Och då är det utbyggt så. Då spelar vi upp det här och då får vi se om Frida ler så som nu eller om det är ett annat minspel. Vi kommer tillbaka till detta, men jag vill även ha med Nybergdal. Vad säger du om det här satsningen? Jag undrar om du ska röra den nu. Ja, bra. Jag tror att det... Om denna satsning, är den bra? Vilken satsning tänkte du på? Ja, den här satsningen som regionerna nu har gått samman om. Ja, men det är ju självklart. Jag menar, jag tycker allting som behöver sägas redan har sagt. Det här är framtidens infrastruktur. Det är en absolut nödvändighet att alla i hela landet kan få tillgång till den. Vi gjorde i en debattartikel vi skrev här om sistens en parallell till utbyggnaden av stambanor för 100 år sedan. Då är det lika stort det här? Ja, jag skulle säga att det är lika stort. Och det krävs lika mycket av politisk vision och inriktning. Och jag tror att det vi hörde tidigare, det är ju att på regionnivå och kommunal nivå så är det här någonting som man verkligen förstår. Jag tror att vi behöver få också regeringen att mer tydligt visa att det är den här vägen vi ska gå. Men de har ju redan satt upp mål och så vidare. Räcker inte det? Ja, de har satt upp mål och det är klart att det behövs ju. Man behöver ha mål för att kunna mätas mot. Vi konstaterar dock att det målet som man har om att 95% av befolkningen ska ha åtkomst till minst 100 megabit nästa år, som för övrigt regeringen har sagt att man inte tror att vi kommer nå. Det kan man uppnå om man täcker alla i tätort och 46% i glesbygd. Ja. Så att 46, mer än hälften på glesbygd får inte, och då täcker vi ändå 95% av befolkningen. Är du lika orolig som Therese för att det ändå i slutändan blir glesbygden som blir lite akterseglad här? Jag tror att våra företag, vi IT- och telekomföretagen samlar 1300 företag inom IT- och telekombranschen. Och det är både aktörer som Fridas bolag som bygger infrastruktur, men det är också bolag som erbjuder tjänster som behöver den här infrastrukturen. Och våra infrastrukturbyggare, de fortsätter ju bygga såklart. De har investerat 56 miljarder hittills de senaste 6 åren på att bygga ut. De kommer fortsätta bygga, men det är just de här allra dyraste och svåraste hushållen där staten behöver kliva in. Och där är jag lite orolig. Och vad menar du att staten då, när den kliver in, vad ska den göra? Staten ska erbjuda stödpengar som man har gjort. Hittills har man lämnat 5 miljarder i statsstöd. Mycket av det kommer såklart ifrån EU-budgeten, men det går via statsbudgeten. Ja. Men det behövs stödpengar för att med gemensamma ansträngningar nå ut till de här allra mest utmanande platserna. Ja. Frida, vad säger du om det? Jag är helt enig. Jag tror att det kommer vara just kombinationen av fortsatt privat kapital som vi bistår med bland annat, men också då statliga stödpengar till där det är som mest utmanande och se till att det allokeras så att det hamnar precis där det behövs som mest. Ja. Men man hör, nu är det 2 av 3 här framme som ändå är oroliga för att den glesare glesbygden ändå inte kommer att omfattas. Igen, kan du helt lugna oss här? Nej, alltså jag tror att det är ingen enskild aktör som kommer ordna det här, utan det kommer krävas samverkan på alla nivåer. Den politiska visionen, det arbete som du bedriver, Therese, med din organisation, tätt samarbete mellan region, kommun och inte minst med alla privata markägare och länsstyrelser. Det är ett ekosystem som behöver jobba tillsammans mot väldigt tydliga mål. Ja. Och målen har vi ju. Nu är väldigt mycket frågan kring hur tar vi oss dit? Ja. Då är det liksom de där 3 bitarna. Samarbete, mer statliga stödpengar och också en lättnad i regelverket kring tillstånd och avtal. För det är ett hinder på vägen också. Det tar för lång tid och kraft och allt det där och pengar i slutändan. Ja. Therese, blir du lugna nu? Nu hör du Frida. Hon säger det hon ska säga. Nej, men alltså att jag är inte nöjd förrän vi är klar. Nej. Nej.
Och egentligen tror du att när vi är klara så är det inte tillräckligt bra? Jo, men jag tänker att vi sa just det, att vi är väldigt unga, du och jag. Så absolut. Jag tänker att innan de begraver oss någonstans så har vi byggt ut fiber i okay. hela landet. Jag hoppas det är din livstid då som blir lång. Nu ska vi ta den här frågan som jag inte riktigt fattar, ska du erkänna. Så jag törs inte upprepa det, men Frida som kan teknik, kan du förklara frågan och sen svara? Förklara frågan så att vi fattar. Ja, men det som jag upplevde frågan är att det är väldigt stort fokus på att bygga ut nu infrastrukturen. Och den behöver ha en viss kvalitet för att sen kunna leverera tjänster såsom streaminglösningar, koppla upp både kultur som vi hörde tidigare om, men också koppla upp skola och sjukvård. Ja. Och det är klart att ha den enhetlig och mer robusthet och mer redundans, det är jätteviktigt. Och då har vi en mängd av nätägare. 400 hörde jag i bara Sydsverige. Och det är klart att då behöver vi se till att ena det här. Och där är vi en kraft, men också sätta tydliga regelverk och se till att det finns en robusthet i grundinfrastrukturen. Då kan man använda den på bästa möjliga sätt. Okej, okay, en kort, ingen debatt här vill jag då betona, men en kort följdfråga med betoning på fråga. Det som behövs är att till exempel en region har rätt att använda ett eget fiberpar, att de inte måste använda er tjänst, utan att de får använda ett fiberpar i samma kabel för att ha sitt eget nät för sina specialövningar. Okay. Får de det? Fridare. Får de det, Frida? Jag tror den där lösningen, för oss är det inte så viktigt egentligen. Självklart ska vårt nät vara öppet. Det är en grundfilosofi som vi har haft som bolag sedan vi startades. Och det ska användas just för den typen av tjänster, samhällstjänster, och komma regionen och invånarna till godo. Så att vi är en nätägare som tillgodoser och ser till att det finns en infrastruktur i grunden. Och sen ska den nyttjas på maximalt bästa sätt. Tack. Finns det någon annan fråga här ute? Ja, en fråga här nere. Där bredvid den tidigare frågeställaren. Ja, Magnus Färjag i Vetlanda kommun. Det är ju väldigt spännande och jag är nyfiken liksom att höra vilken skillnad det här samarbetet ska ge på landsbygden där vi som har kämpat på med stadsnät och så vidare och bygger egen energi idag. Och det har ju inte varit något vidare intresse från andra aktörer hittills i de här områdena som vi inte klarar att bygga ut. Vad är det som ska bli skillnaden nu? Ja. Vad är grejen är väl vad frågan handlar om? Vem vill ta? Frida? Men jag skulle säga att det tar det här lite bredare omtaget och inte titta just ner på kommunnivå, det gör vi också såklart, men titta regionalt och hitta någonstans den här kartbilden på helhet och sen kunna tillsammans med kommun, region och alla andras viktiga aktörer hitta lösningarna. Det kommer krävas ett stort mått av kreativitet, det kommer krävas kapital både från statlig nivå och från privata aktörer och även från regionerna. Vinsterna om vi gör det här rätt är ju enorma. Så jag tror det är väldigt viktigt att vi orkar kvantifiera dem också och titta på möjligheterna med det. Okej, nu ska vi snart tacka av er med en rejäl applåd. Men innan vi gör det, en mening var. Det här är det viktigaste som jag vill att folk går och tänker på hela dagen här. En mening, My. Bredbandsutbyggnaden är inte slutförd. Man ska få börja. Ja. Så, ja, jag tar samma. Mes. Ja, Frida. Men jag skulle säga fiber till alla och det sker genom ett tätt samarbete mellan det offentliga och det privata. Nu får ni er aviserade rejäla applåd. Ja. Tack. Tack. Okej, vi har nya talare. Emma Berginger, riksdagsledamot för Miljöpartiet. Mikael Larsson, riksdagen Centerpartiet. Välkomna, kära vänner. Emma, vad har gått genom ditt huvud när du har hört alla dessa kloka ord? Ja, men jag tänker att det är väldigt mycket klokt som har sagts. Vikten av att bredband är en väldigt grundläggande infrastruktur. Och ändå så ser ju Sverige lite tudelat ut. Det ser lite tudelat ut, men där har vi en väldigt stark ambition som regering. Miljöpartiet har tidigare haft digitaliseringsministern och varit pådrivande för att vi ska ha en väldigt ambitiös strategi för bredband. Vi ska ha ett bredbandsstöd och vi ska arbeta bort de vita fläckarna. Men är inte du hand upp i hjärtat rädd ändå att det blir en klyfta mellan glesbygd och större orter?
Som det ser ut idag så finns det ju fortfarande vita fläckar, och vi ser ju också en utmaning i att nå de bredbandsmål som regeringen har satt upp. Men just därför så är det viktigt att vi fortsätter det här projektet. Precis som du sa här tidigare, det är inte färdigt än. Nej. Men om det blir något försenat så måste vi ändå se till att slutföra projektet. För det är jätteviktigt att du ska kunna ha god tillgänglighet till ditt företagande, till kultur, till vård. All den samhällsservice som egentligen kommer att vara digital. Och Therese var ju lite orolig här att det kanske ändå inte blir tillräckligt. Alltså, det glesa kanske förblir glest. Mm. En del av det, ska jag säga. Jag ser en utmaning i att det fortfarande är en ganska stor investering för en enskild att vara med och ansluta sig. Och det gör ju att människor faktiskt tackar nej. Ja. Och det är inte bara äldre som tycker att de inte behöver ha bredband, utan det finns personer i min ålder som tycker att jag klarar mig väl med min mobiltelefon. Och sen så tänker man inte på att men om 30 år så kanske jag har en sjukdom som gör att jag behöver ha extra stabilt bredband som gör att extra stabil fiber som gör att jag kan få den vård jag behöver och vårdas i hemmet. Mikael, vi träffades ju för några månader sedan i en liknande konstellation, och då försökte jag få dig att säga att Center skulle satsa mer pengar på utbyggnad och så. Har du hittat några stålar på de här senaste månaderna? När vi träffade sist var ju det samma dag som vårändringspropositionen eller vårändringsbudgeten presenterades, och då kom ju där 195 miljoner kopplat till mer utbyggnad. Men för att vara tydlig, de pengarna kommer ju inte räcka till att täcka hela Sverige med bredband. Utan vad händer då? Nej, men det här är ju en samtal som vi har nu inför höstbudgeten, alltså som ska levereras inför 2020. Och vi har i januariavtalet en punkt, alltså med det här som vi var inne på förut, 95% täckning i 2020. Men det kommer ju inte nej, precis. Och det kom, som man har sagt, det kommer inte nås, och det är ju en punkt i januariavtalet som vi inte kan bocka av 2020, utan den kommer ju få leva vidare tills vi verkligen har kopplat upp hela Sverige med bredband. Ja, och vad ser du, när tror du att detta mål kommer att uppnås och även resten? Alltså, jag är ute och reser mycket i landet, och jag ser ju hemma i min egen valkrets, alltså det ser väldigt, väldigt olika ut. Jag har landsbygd hemma i min valkrets som var alltså först med bredband. Där alltså centralorterna har legat efter. På andra håll i Sverige kanske det är inne i de större samhällena där man har fått först och där man väntar på landsbygden. Men och alltså, det här måste vi måste verkligen lokalisera de vita fläckarna, och där har ju kommunen ett jätteansvar. Jag tycker det här, alltså regionsamverkan är ju ett jättebra exempel på där man går ihop, alltså kan se var finns de vita fläckarna. Så att jag hoppas väl alltså att även om målet är satt till 2020, men alltså 2022-2023 hoppas jag ju att man har kommit än närmare. Alltså. Ja. Emma, det här som vi började med att prata om och som är lite utgångspunkten för vårt samtal, att regioner går samman på det här sättet, är det en bra modell tror du? Jo, men det tror jag absolut. Jag tror att vi behöver mer samverkan för att kunna uppnå den här typen av fiberutbyggnad. Samtidigt så som den här liksom samverkan med privata aktörer är jätteviktig inom det här området, så vill jag ändå understryka att jag tycker att det offentliga som har ansvaret för att se till att hela Sverige blir uppkopplat. Och när du säger det offentliga, vem menar du då? Ja, då menar jag framförallt staten, men självklart så är ju även kommunerna och regionen en del av det offentliga Sverige. Och Mikael nämnde ju här våra bredbandsmål, och som då också delvis är en del av januariavtalet, som handlar om att 2020 så skulle 95% av alla hushåll och företag ha tillgång till bredband om minst 100 megabit per sekund. Men sen har vi ytterligare bredbandsmål som handlar om att år 2023 så bör hela Sverige ha tillgång till stabila mobila tjänster av god kvalitet, och att år 2025 så skulle hela Sverige ha tillgång till snabbt bredband. Så att det handlar ju om en utvidgad, så att säga, vision. Ja, men det tror jag absolut. Vision, det har man ju hört så många som bara är ord. Okej, det var fel. Nej, men, alltså, men det är en målsättning. Det är en målsättning i den bredbandsstrategi som regeringen arbetar utifrån. För samtidigt, handen på hjärtat, du som miljöpartist, ni pratar ju mycket om då glesbygd och små orter och så vidare. Är du inte rätt orolig ändå att det kommer att bli ett gap där de inte är med? Jag tycker, alltså, visst det är en utmaning att se till att det finns tillgång till bredband i hela Sverige, i varenda liten tätort, i varenda egentligen tätort. Säg det. Även om man inte är kopplad till en tätort. Ja,
Okej, du är miljöpartist, jag är inte. Så behöver man ju ha tillgång till den här typen av tjänster. Och det är en utmaning rent tekniskt, men det är inte en utmaning som är omöjlig. Nej. Menar, du känner dig ganska lugn ändå. Det är inte rocket science. Liksom. Det är, men det är mycket jobb. Och det är mycket jobb, kapital. Absolut. Men jag tror ju att om vi håller oss till de här målen, om vi verkligen jobbar för att uppnå dem, och om vi har den här breda politiska enheten bakom dem som vi faktiskt ändå har i januariavtalet, då tror jag att vi kommer att kunna lyckas. Ja, och Mikael, du darrar inte på manschetten. Nej, men alltså lyckades vi bygga ut elnät och telefonnät till hela Sverige, till varenda buske, så behöver vi lyckas kunna bygga ut bredband till alla. Och jag säger det alltså, att bredband är, jag anser, och tror jag många också, att bredband är en del av en fungerande välfärd. Dels, vi ska kunna leverera välfärdstjänster via ett uppkopplat bredband, men idag, lika väl som vi ser skola, äldreomsorg och vården som våran välfärd, så kommer vi också komma till att för att vi ska kunna driva företag, leva, bo och utvecklas, så behöver vi också ha tillgång till snabbt bredband. Tack! Finns det frågor till dessa två politiker? Här nere har vi en fråga. Du kan ta micken här. Ja, bra. Du höll det så proffsigt, såg jag tidigare. Bra. Ja. Jag tar min gamla mikrofon här. Tack för jätteintressant och kul att ni påpekar också 73-punktsprogrammet. Vi släppte nyligen en rapport som visar att utbyggnaden som återstår kommer kosta 42 miljarder i runda slängar. Och vi analyserade den också, om hur mycket som skulle behövas i stödpengar. Så jag tänkte bara höra lite på hur ni ser framför er budgetprocesserna framöver. För att vi identifierar hela behov av 10 miljarder till bredband ifrån statliga budgeten. Det är ju lite mer än de 190 miljonerna som var i vårändringsbudgeten, men det avsvärt mycket mindre än de 700 miljarder som man har flaggat för andra transportsystem. Tänkte bara höra hur ni resonerar kring budgetarbetet framåt. Ja, Mikael? Jag delar att vi kommer behöva än mer pengar till bredbandsutbyggnaden, och i att fortsätta tillföra pengar så ingår också, som jag ser och som vi har diskuterat, alltså att pengarna ligger i landsbygdsprogrammet. Det landsbygdsprogrammet ska avslutas 2020, och egentligen ska ett nytt 2021 träda i kraft. Troligtvis kommer det inte ske, för det är en förlängd process. Men då är också, hur ska ett nytt stödsystem se ut, hur mycket pengar behövs? Men jag tycker det är jättebra att man tar fram de här rapporterna för att ändå få ett underlag för oss. Ja, men det är ungefär så här mycket som saknas, som fattas. Och hur mycket ska då staten... Mikael, tycker du att den här siffran, det är ungefär den du... Ja, alltså jag skulle nog... jag skulle ungefär tro att det landar mellan 10-20 miljarder som kanske fattas egentligen för att... men sen så är det klart, det är en budgetprocess, det är en enorm statsbudget, allt ska täckas in, men självklart måste mer pengar komma till bredbandsutbyggnaden. Emma? Självklart. Men vi pratar ju här om bredbandsstödet på 5 miljarder, så det är inte bara de 195 miljoner som lades till i vårändringsbudgeten, ska man veta. Och det är en avsevärd summa ändå, 42 miljarder. Men sen tror jag också att vi kommer att hitta nya lösningar för hur vi ska lösa fiberutbyggnaden. Vad kan det handla om? Tillgången till en bra uppkoppling även ut till de som bor allra ytterst ute längst från tätorterna. Men vad tänker du när du säger att vi kan hitta nya lösningar? Kan du ge något konkret exempel? Det kan ju handla om... jag är ju inte ingenjör eller tekniker, det ska jag slå fast här. Men vad jag förstått så finns det möjligheter att lösa så att du inte behöver dra själva kabeln ut till varje stuga, utan du kan med hjälp av olika former av mobila lösningar lösa den sista biten, så att säga. Sen behöver vi ha en liksom väldigt välutbyggt fibernät också för att kunna lösa det här. Även tack. Tack, Emma. Någon mer fråga? Vi ska snart sluta, men vi hinner med en till fråga om den finns. Det är inte så att man måste. Nej, men okej, en sista fråga till er från mig. Vi har en minut ungefär. Alltså, kort bara, om vi står här om 10 år och nu är vi här, vad kommer vi att säga då, tror du, Emma? Ja, om 10 år så kommer det snarare vara då att hur ska vi skapa tjänster som verkligen svarar upp till förväntningarna på alla de här som nu har investerat i att de har en god anslutning. Infrastrukturen är inget problem då? Så infrastrukturen ska vara på plats. Ja. Däremot så kommer vi säkert ha en fortsatt behov av att utveckla nya tjänster. Ja, Mikael? Ja, alltså om 10 år så... Sverige är utbyggt, vi utvecklar nya tjänster, men vi måste också titta på hur underhåller vi det nät som vi har byggt ut. Alltså hur ser vi till att det är robust och säkert hela tiden så att det verkligen fungerar. Men då är vi ändå framme, tror du också, själva infrastrukturen. Ja, och en sak till om 10 år som jag ändå måste understryka här. Om 10 år, nästan 2030, då ska vi alltså ha minskat utsläppen från våra transporter med 70%. Och då är det självklart att vi måste ha en god anslutning till fiber. Ja.
Det får bli optimistiska slutord. En rejäl applåd även till er. Och därmed var detta seminarium slut. Stort tack att ni kom.